Nu har ju isen legat tag här hemma, men jag har haft för mycket gjort på helgerna, så att nu får det bli pimpelpremiär här i mellandagarna. Ja, jag antar att jag inte kommer att ha någon jättestor fiskelycka idag, men det spelar kanske inte så stor roll med det här vädret. Jag har längtat efter sol nu. Och nu är det helt makalöst väder. Ja, bättre väder på julledigheten att man ju knappast kan få. Det var som jag misstänkte. Det blev ingen fiskelycka idag. Det var ju mest för att vara och prova hur isen var. Och den är riktigt dålig. Den är varierar mellan en och en och en halv decimeter. Och då är det en del stöpis också. Då, så att, den är riktigt dålig kvalitet faktiskt. Det är bara hoppas på töväder som packar ihop snön så att det fryser igenom. Annars blir inte isen långvarig i år. Eller i år, men nu till våren då. Nej, jag tar och åker hem över tror jag.